Vi ska prata om detta valår tillsammans med Anders Pilblad som har tagit plats. God morgon. God morgon, god morgon. God morgon, god morgon. Du pejlar ju alla möjliga ämnen under det här valåret. Och nu, ja. NATO är ju som en stor rubrik, ja, på väldigt precis. Mycket. Vi vet ju inte om det blir en valfråga eller ej. Eller om det är någonting som kommer att avgöras, om Sverige kommer att ansluta sig eller att söka medlemskap i varje fall före sommaren eller till sommaren. Vi får väl se. Mm. Just idag åker utrikesminister Ann Linde till Finland för att träffa Pekka Haavisto, som är också utrikesminister fast för Finland. I pressmeddelandet så skriver hon: jag ser fram emot att träffa min finländska kollega för att diskutera säkerhetspolitiken och vårt nära samarbete. Vad är det hon säger? Man kan förkorta det där. NATO. Exakt så, det är det jag är ute efter. För det här är ju då den fråga som faktiskt hänger över all politik just nu i Sverige. Mm. Mm. Vad tror du då? Ja, vad jag tror om de här samtalen, det är ju ett led i hela den här, som det ser ut, en gemensam strategi. Det man inte ska glömma det är att de här båda länderna, det vill säga vårt Sverige och Finland, har ett oerhört nära samarbete militärt. Vi står närmare Finland än något annat land. Möjligen USA också, som vi också samarbetar väldigt mycket med militärt. Det är klart, allt det här skulle förstås förändras om ett av länderna, om Finland till exempel, skulle gå med i NATO. Så att det är på en ganska hög nivå. Och det finns en ganska stor vilja från många att om det nu ska ansökas om medlemskap, att Sverige och Finland gör det här tillsammans. Mm. Men är det rimligt att tro att man inte gör det tillsammans då? Eller pekar allting på att det blir så? Det vet vi inte. Vi ska ju någonstans, så ska ju Sverige sätta ner foten också. Allt pekar på att Finland i vart fall kommer att göra det. Ja. Men det finns i varje fall, kan man säga, att om det nu ska ansöka som medlemskap, så finns det en stor vilja att det ska ske både från finns och svenskt håll, att båda länderna gör det tillsammans. För och Finland har ju haft sin NATO-option i lång tid också dessutom. Man har ju haft andra strategier. Men om vi tittar här, har vi då en NATO-karta som den ser ut idag. Och eftersom man pratar mycket om Sverige skulle kunna vara kvar, det vill säga som ett alliansfritt land, eller om man nu ska kalla det för, om Finland går med ett medlemskap, går med i NATO. Så här ser det ut idag. Så här skulle det se ut om Finland går med i NATO men inte Sverige. Och det här är en ganska tydlig bild, tycker jag, för här ser man att Sverige ser ju ganska ensamt ut. Och jag som är född på den här ön ser ju också, man inser ju att när man pratar om Gotlands strategiska läge, så ser man exakt hur det ser ut när man är omgärdat av NATO-länder. Om även Sverige går med, då ser det ut så här. Och här kan man någonstans titta på det här med ryska ögon och förstå att de inte blir så glada om även Sverige skulle gå med i NATO. Mm. Så det är klart att Sverige skulle förstås fortfarande kunna stå utanför NATO även om Finland går med. För allt går ju, man ska inte inbilla sig någonting annat. Det går, man får ju söka andra vägar i så fall. Mm. Allt går. Mm. Allt går, men man är, jag är i alla fall beredd på att ingå nästan vilket vad som helst på att vi kommer att ansöka tillsammans med Finland. Det finns i varje fall en opinion just nu, om vi tittar på den, hur den ser ut. Här är då den senaste SIFO-mätningen som har publicerats i Svenska Dagbladet. Om man då vill att Sverige ska gå med i NATO. 47% säger ja, 21% säger nej, 32% är osäkra eller vill inte svara. Man har också ställt frågan, hur ska vi göra om då Finland går med i NATO? Och då ser siffrorna ut så här. Då är man uppe på 59% när det gäller ja-sidan. Det som är lite intressant att titta på här nu, det är den här tårtbiten, det vill säga de osäkra, hur mycket den sjunker när man då ställer frågan, hur ska Sverige göra om Finland går med? Det här blir särskilt intressant om vi tittar på Socialdemokraternas siffror. Vi har brutit ner de här siffrorna. Mm. Här har vi Socialdemokraternas siffror. Man säger ja, 36%, nej, 24%. Mm. Men vad händer då om samma fråga ställs, om Finland då går med, vad ska Sverige göra då? Då har vi en annan siffra. Då säger hela 53% av de socialdemokratiska väljarna ja. Man ser också att vet ej har gått ner från 40% till 28%. Mm. Vi kan titta lite. Ja. Men det är inte helt orimligt, för att om förutsättningarna förändras på det sättet, så gör ju alla en ny analys. Det är som den där kartan. Ja, det är som den där kartan visar. Det ser ju väldigt annorlunda ut, så att man kan förstå det här i opinionen. Samtidigt, hade vi pratat om det här för 5 månader sedan, så hade det här varit en utopi. Jag hade aldrig
trott på såna här siffror överhuvudtaget. Nej. Vi kan se lite grann hur opinionen då, ja eller nej till NATO, ser ut för de andra partierna. Då ser vi att det är väldigt lågt ifrån Vänsterpartiet, där de mest NATO-kritiska. Miljöpartiet ser ni siffrorna där, och Centerpartiet är många år sedan som man tog ställning för ett NATO-medlemskap. Mm. Här har vi andra partier också. Sverigedemokraterna har ju länge varit kritiska mot ett NATO-medlemskap. Där ligger 59% av väljarna som faktiskt säger ja till ett medlemskap. Och de mest NATO-vänliga väljarna hittar vi hos Liberalerna, och så har det ju varit ända sedan Folkpartiets tid. Så har det varit under lång tid. Mm. Vänsterpartiet vill ju se en folkomröstning i frågan. Absolut, och det blev en del rubriker över det. Mm. Inte så förvånande egentligen, och de har fått svar på tal också från statsministern. Mm. Vi kan väl lyssna på hur det låter i diskussionerna och hur de tänker. Kolla här. Majoriteten av väljarna har röstat på partier som väldigt tydligt har deklarerat att de inte tänker gå med i NATO. Så det finns inget riksdagsmandat för att göra detta. Mycket har förändrats sedan den 24 februari med folkrättsvidriga invasionen. Men just NATO-beslutet saknar mandat, och det kan inte fattas i slutna rum. Det är en fråga som jag inte bedömer att den lämpar sig för en folkomröstning. Av flera orsaker, bland annat därför att det finns ju i den avvägning som ska göras av om detta är lämpligt eller inte, så finns det en hel del information som rör rikets säkerhet, och därmed är sekretessbelagt. Mm. Mm. Men om det ska röstas i riksdagen om detta, då gäller det att man trycker på rätt knapp. Att man inte gör en Ibrahim Baylan. Den här rubriken säger allt. Baylans blunder, tryckte på fel knapp, för det gjorde han i riksdagen i veckan. Mm. Så helt plötsligt var det ett förslag som handlar om en folkräkning i Sverige som regeringen absolut inte ville ha. Men eftersom det är så väldigt nära mellan blocken, eller vad man nu ska kalla dem för. Vi har ju inte riktigt block längre. Ja. Trycker på fel knapp, och helt plötsligt finns ett tillkännagivande att riksdagen tycker att det här får regeringen se till att fixa. Det blir ett avgörande fel. Man undrar om det kändes precis i det ögonblicket han fattar. Jäklar! Har vi sett några intervjuer med honom? Nej, utan ett pressmeddelande. Bra idé, ska vi ringa? Ja, men gör det. Det är jättebra. Jag tror vi gör det efter nyheterna. Klockan har blivit 7 nu. Tack, Anders.